stannade till där nere, Jörgen. 2-2 mot Norrköping på bortaplan. Är du nöjd med ett sånt resultat? Absolut inte. Jag tycker att vi ska vinna hela matchen och borde gjort också, tycker jag. Ni var väldigt bra i den första halvleken. Ja, det var vi. Och tappade fokus 8 minuter där runt deras 1-1 mål. Det blev lite för mycket fokus på domaren och lite för lite fokus på spelet. Men sen när vi kom över det så spelade vi bra igen. Och andra halvlek blev så naturligt när vi ledde att de trycker på. Då blev det lite mer kontringsfotboll. Jag tycker vi gjorde det väldigt bra också. Så att, jag tycker vi ska vinna den här matchen, absolut. Vad tar du med dig från den här matchen i alla fall när du åker hem till Göteborg? Nej, att, vi gör en väldigt bra match. De har ju 6 raka segrar här, så att det är ju ingen enkel match. Så att det finns ju jättemycket att ta med sig i den här prestationen, såklart. Samtidigt så är det, vi är aldrig nöjda med en poäng. Jag sätter lite utropstecken här för Gustav Engvall som jag tyckte var väldigt bra i matchen. Låg bakom era två mål också. Och Ankersen, är det någon mer som du tycker var bra i ditt gäng? Ja, jag tycker att de flesta spelarna gjorde väldigt bra ifrån sig. Så att det är en fotboll kollektivt, så att kollektiv idrott. Jag tycker att vi gör en bra match som kollektiv. Och många bra spelare som gör bra prestationer, som oftast. Kort bara, på torsdag är det returmatch i Europa League-kvalet där Slask Wroclaw ifrån Polen väntar 0-0 i första matchen. Tror ni att ni kommer att greja där på hemmaplan nu och gå vidare? Det tror jag, hoppas på självklart att vi ska göra det, fast just nu så har jag inte tänkt så på den matchen. Men det är den som kommer närmast? Ja, men vi får landa i denna först. Ja, det är bra. Lycka till där i alla fall och tack för idag. Tack själv. Tack.